Höger, dra höger. Ja, då är det sitter han öppet. Ja, då är det så hittar han öppet. Okej. Okay. Mm. Du stängde du bilden på våran bil? Ja, jag låste också. Jag ska springa och hämta bilden. Ja, vad var bakom nu alltså? Nu är den helt öppet. Okej. Ja, håll i. Håll i. Nu dra bara. Nu flög han. Jag gillar inte den här vingtäckningen. Den här vingbanden. Jag förstår inte det där. Sitter han i det här gröna nu? Det finns inte så många helgula välja på. Satte sig i det här mesta tallen. Så att det... Ja. Jävla livlig sak alltså. Vi står för nära, vet du. Kan vi backa ett par steg? Ja, för ja. Jag fattar inte hur man känner igen den. Varför backa är det upp inte en yellow board? Ja, nu flyger han ner där. Ja. Häng med här nu, får jag inte. Var är han någonstans? Alltså, jag trodde han gick ner i den låga bussen. Jag tror det är den. Nu flyger han vänster. Det är en yellow wobbler. Bosse. Den har för mycket tertialbred. Det är den som är uppe i trädet. Alla yellow wobbler hade något rött i sig, men det har de ju inte. Alltså. Den är det där öppna... Öppna trädet, Svante. Den har de där. Bara, plocka in den här nu. Okej. Den sitter ju där helt öppet här uppe. Oj, nu flög den. Fan! Ja, doktorn pillen alltså. För att yellow wobbler har ju så grymt mycket större utbildningsområde och allting och flyttar och håller på. Fan, det är någonstans. Ja, det är en kona i det. Jag trodde alla yellow wobbler var röda och så, då fanns det bara Hooded och Wilson kvar. Alla lila första, de är ju bruna. Och ja, just det. Men att det är... I lilla tallen där, höll jag på att säga. I tallen? Ja. Nej, det är inget. Vad fan, den är ju inte ens... Det är ett lövträd. Nej. Vad fan? Det är ju precis, nu flög den ut. Den satt ju precis där. Åh. Den flyger här. Nu går den tillbaka. Nu går den in i lövträdet till vänster om den så kallade tallen som inte är en tall. Okej. Lövträdet till vänster om den. Gå inte närmare. Gå inte närmare. Nu är den uppe i höger. Nu flyger den mitt i. Koltrast under. Fan, den sitter inte stilla på sig. Nej. Du ser den inte ens? Jo, jag ser den, men det är ingen idé just nu när den sitter sådär. För den ja, och sitter den någorlunda stilla så kan jag följa den, vet du. Den är på väg åt vänster i trädet. Jag ser den uttaget inte nu. Ja, nu ser jag... I vänstra delen av trädet. Ja. Höj lite grann. Nej, men ta i. Ja. Nej. Bår den uppåt, eller? Uppåt lite. Ja, nu ska den inte hålla i. Nej. Andra jävla polar i trädet nu. Jag vet inte var jag ska filma någonstans. Filma och vispa över hela, den kan komma förbi. Ja, jag ser den. Ser du den? Ja, högst upp. Rakt ovanför den blåa skylten en aning till vänster. Nu flyger den mot oss här, den kommer rakt mot i luften. Nu går den här rakt emot. Oj. Snyggt upp i den här torra trädet här. Stå stilla nu där borta, jävla idioter. Fort. Bättre så här kommer den aldrig sitta. Nej. Fan. Oj, vad fint den är. Ser du den? Jag tror jag. Hoppa ner där. Ja, jag hoppar ner lite grann. Långt ner. Ja, en bit ner. Lite till vänster också. Jag hoppar mer och mer nu. Fick du in den? Ja, men det fanns ingen bild. Okej. Okay. Den sitter där nu. Ser du den? Ja, nu ser jag. Okej. Där har vi den. Där sitter den! Där satt den! Bister fick den!